Ja, ibland är det rätt så bra att det är såna här broöppningar. För då kan man ju prata med lite chaufförer och lite kartläsare. Hur har du haft det de här dagarna, Jessica? Du var lite svart i ögonen då första kvällen när du var uppe och tjatade lite om tider och lite sådär. Ja, men precis. Ja. Ja, det var dåligt gjort utav han, men det får man glömma. Det är, det är ju lite historia nu, för sen har ni ju kört fantastiskt bra. Ja, precis. Ja. Men det är svårt att köra in all den tiden man förlorar. Ja. Man får ta det som ett äventyr. Man får ta det som ett äventyr, ja. Men ni har haft en behaglig resa, eller vad säger du, Dick? Ja, alltså inte något mekaniskt fel eller någonting. Nej. Och hon rabblar på som hon ser, eller ja, hon läser vägen bättre än mig, så det är nästan som att åka med noter. Ja, du är ju så gammal så du ser så dåligt. Ja, ja, jag ser ju bra nu, men ändå, hon följer med jäkligt bra. Ja. Ja, det är kul det här med far och dotter i bilen. Ja. Vi ser ju på Friberg och med Peter och Rebecka, de är ju, mår ju riktigt gott i bilen. Ja, ja. Vi är helt fasta i det här. Ja. Kul att göra äventyr ihop. Ja, det är fantastiskt. Det är det man har med pappa. Det är ja, det man tänker. Jag har fått ett problem bara. Ja. Jag har alltid varit kung och utan snack bäst. Ja. Men nu åker han ju med Emil. Ja. Och han är minst lika bra. Han är grym. Han är och tillförlitlig. Ja. Du kommer kanske ihåg när jag började. Ja. Kom inte i mål på många säcker. Ja, men det gjorde du. Ja, sen var det bra. Ja, det har varit roliga år, men jag har stått och tjatat runt bilarna. Ja, herregud. Ja. Det är 46 år nu som jag har åkt utan det var avbrott. Herregud. Ja, så kan det vara. Ja, det är väl liksom det jag har med mig från min pappa också. Det är det här bilåkandet. Ja. Det är liksom det man kommer minnas resten av livet. Men helt klart så händer det något med kroppen. Man vill så gärna, men det man är inte som förut. Nej. Tack ska ni ha. Lycka till och kom i mål nu. Ja. Tack ska ni ha. Hej. Tack.